Hej! Till nästa blir det dags för ekvationer. Innan vi går vidare till det nya i nästa kapitel så tycker jag det är bra att vi tar lite repetition. Ekvationer. Ekvationer är när du har två stycken uttryck som är lika med varandra. Alltså, du har ett likamedstecken. Om du jämför med polynomerna så fanns det inte ett likamedstecken. Där så hyfsar vi, förenklar vi dem bara så långt det gick. Men nu har vi egentligen att ett polynom är lika med någonting annat. Ett polynom eller ett värde. Förutom att det ska då finnas ett likamedstecken i början av uppgiften så måste du också ha en variabel. Alltså någonting som vi ska ta reda på. Ekvationen går ju ut på att ta reda på att vilket värde döljer sig bakom din variabel. Vad finns bakom x? Vad är x? Och målet med alla ekvationer är alltså att få variabeln i vänstra ledet och värde på det i högra ledet. Allt är det du ska sträva efter. Och du löser ekvationen genom att använda dig av väggen. 3x plus 4 är lika med 16. För att första steget för att få x ensamt så vill vi bli av med plus 4 här. Hur får jag bort den? Jo, om jag tar bort 4 från båda sidorna. Alltså bakom väggen skriver jag att minus 4, det är det du gör på båda sidorna. Så om vi tar 3x plus 4 minus 4 så blir det ju kvar bara 3x till vänster. Och till höger 16 minus 4 som är 12. Du behöver inte skriva mellansteg här att ta bort 4 från båda sidorna. Det räcker att du gör det bakom väggen. Följande steg. Nu vet jag att 3 stycken x, om jag har ett gångertecken däremellan. 3 stycken x är lika med 12. Får jag då reda på vad 1x är? Jo, om du delar båda sidorna med 3, tar alltså en tredjedel av båda sidorna. För att 3x dividerat med 3 är x. Och 12 dividerat med 3 är 4. Ekvationer är bra för att du kan ju alltid kontrollera om du har räknat rätt. Lägg in din x är lika med 4 på första raden. 3 gånger 4 är 12 och 12 plus 4 är 16. Vilket stämmer. Alltså har vi räknat rätt. Här är svaret. Följande. Jag har en minus 5 här som jag vill bli av med. Hur ska jag få bort den? Jo, om jag lägger till 5 till båda sidorna. 4x minus 5 plus 5. Minus 5 plus 5 är ju 0. Så kvar blir bara 4x i vänstra ledet. Och högra ledet 27 plus 5 är 32. 4 stycken x blir 32. Vad blir då 1x? Dividera med 4. Så får jag reda på det. Eftersom 4x dividerat med 4 är 1x. Så det blir x till vänster. Och 32 dividerat med 4 är 8. Och igen kan du kontrollera att du har räknat rätt. Sätt in 8 på x:ets plats. 4 gånger 8 är 32. Och 32 minus 5 är 27. Det stämmer. Som du märker, det du skriver bakom väggen, alltså det du vill ha bort, men med motsatt räknesätt. Vi tar två exempel till. Här kommer nu in lite bråk, vilket är just det här nya. Det här lite, sån här typ har du nog räknat än tidigare. Här har jag en trea som jag vill bli av med. Hur får jag bort den? Jo, sätta bakom väggen minus 3. Till vänster blir det kvar då. X inom 2 plus 3 minus 3. Plus 3 minus 3, det blir ju 0. Så kvar blir bara x inom 2. Och till höger 9 minus 3 som är 6. X dividerat med 2. Någonting dividerat med 2 är lika med 6. Hur ska jag få reda på vad x är? Jo, kommer du ihåg som jag sa för en stund sedan. Motsatt räknesätt. Om här står dividerat med 2. Som är bakom väggen. Ta gånger 2. Gör allting dubbelt så stort. Om det här multipliceras med 2 så får jag kvar bara x. För ett halvt x gånger 2 blir ju ett helt x. Så till vänster blir det x och till höger 6 gånger 2 som är 12. Kom ihåg att allt du gör ska du göra i båda lederna. Alltid. Det bakom väggen gör du både i vänstra och i högra led. Sen kan jag kontrollera igen att jag räknar rätt. Sätt 12 in där. 12 dividerat med 2 är 6 och 6 plus 3 är lika med 9. Alltså det är rätt. Följande. Minus 7 vill jag ha bort. Som du märker gör jag alla uppgifter så räknar vi först minus 4 plus 5 minus 3 och nu plus 7. Så addera, subtrahera först. Efter det, sen är du en term till vänster, en term till höger. Sen först utför du en multiplikation eller en division. Undantag finns, men det är liksom grundregeln hur du ska göra. Lägg till 7 till båda sidorna. Till vänster, jag lägger till 7, så försvinner ju minus 7-termen för att det blir 0. Så blir det x dividerat med 5.
Som du också märker lägger jag alltid likamedelstecknena under varandra. Flyttar in den här så att det är tydligare att se vad som har hänt om du strävar efter att ha likamedelstecknena under varandra. Och 8 plus 7 som är 15. Då ska jag få reda på vad x är. Jo, om x dividerat med 5 är 15. Om jag gör allting 5 gånger större så får jag reda på vad 1x är. X är lika med 15 gånger 5 är 75. Och det kan du också kontrollera genom att sätta in där att det stämmer. Lycka till med repetitionen!